på jag säger bonjour. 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 Oj, jag sa helt fel. Det här är ännu en Q&A med mig, Athena, och vår kära gäst Lucky Doris. Hallå, hallå. Och det här är ju ganska så trevligt, för vi sitter ju på ett café mitt i Paris. Det är jätting. Om en främling kom fram på stan och sa ta aldrig råd från en främling, skulle ni ta det rådet? Ooh, liten... Men gud, vad konstigt det blev nu. Tricky. Jag skulle bara... Alltså, man kan ju inte ta det rådet. Eller jo, det kan man ju. Jag hade tagit rådet att aldrig ta råd från en främling. Gud, vad invecklat! Ja, jag förstår inte riktigt frågan. Dansar ni i duschen? Ja. Nej. Varför inte? Livsfarligt. Fast det är kul. Jag sjunger i duschen, jag dansar inte i duschen. Jag dansar när jag dansar, inte i duschen. Hur låter det när du sjunger i duschen då? Bra. Upp till bevis. Absolut inte. Jo, men kom igen. Nej, men det, är, man, det låter inte bra nu, men man måste ju ha duschklangen. Ain't no money now, ain't no bellow. Ja, men du måste ju göra på riktigt. Nej, Men du måste ju så riktigt. Men nu gav vi ju ett litet smakprov där. Favoritstad i Europa. Alltså jag har ju varit här en gång. Jag har inte varit någon annanstans i Europa. Alltså jag har ju varit i Sverige, alltså Stockholm. Jag har varit på jättemånga ställen. Jag skulle säga Paris, alltså på riktigt liksom. Jag har många som jag gillar. Paris är också såklart på listan. Nice. Ja, det är något som jag har tänkt på ganska länge ända sedan jag har hört ditt namn, Lucky Doris. Mm. Hur kom du på det namnet? Det har jag inte sagt till någon. Nej, men det måste du ju säga. Nej, absolut inte. Varför inte det? Jag säger inte det för att jag har sagt att jag ska säga det när jag får 300 000 prenumeranter. Och det får jag ju aldrig. Ni hörde vad Lucky Doris sa. Hon kommer att avslöja varför hon valde det där namnet. Om hon får 300 000 följare på sin kanal. Ja. Men hur viktigt är det, tror du, att skapa ett namn på YouTube? Jag menar, alltså, vissa använder ju sitt vanliga namn. Till exempel jag använder ju Athena Afshari. Och andra använder sitt liksom, nickname, som till exempel Spasi, Lucky Doris och andra personer. Jag tror att det är bra att använda sitt riktiga namn om man har ett speciellt namn. Typ Thomas Sekelius. Det finns ju liksom, jag vet inte om det finns någon annan i Sverige som heter det, men jag tror inte det. Mina efternamnet då, att ja, det liksom men, klingar ja, bra. Precis. Ja. Och jag heter Lovisa Karlsson. Det är ganska så här, det finns många Lovisa Karlsson i Sverige. Så att jag tror att det är bara en bra grej att ha som en liten artistnamn. Eller vad man säger, inte för att jag är artist. Är ni dåliga förlorare? Ja. Nej. Är du inte? Nej. Jag trodde att du var det faktiskt. Så du? Ja. Jag tror inte att det är det. Alltså, det är inte att det går och tänker på det längre. Alltså, kanske bara, åh nej, åh! Och sen bara, tsch, så här lite grann. Men alltså... Mm. Ah! Jag fick en... Nej, vad fick du nu? En jätte... Åh gud, vart är den nu? Jag vet inte. Jag tror att den är inne i ditt öra. Sista frågan! Sista, okej. Okay. Hur många dagar har ni gått utan att duscha? Oj. Nu har jag fått någonting i ögat. Där. Så. Fyra kanske? Tror jag. Vad var det då? Var jag det... har ingen alltså jag tänker så här generellt att det måste vara när jag var typ så här camping med skolan eller sånt där typ. Ja. För grejen är att jag är en sån människa som duschar varje dag. Jag kroppsduschar varje dag och tvättar håret varannan dag. Tack så jättemycket för att ni kollade på ännu ett Q&A-avsnitt. Och tack till Lucky Doris som gästade och höll mitt sällskap den här resan. Tack själv. Det var så himla kul. Ja, det var jättekul. Och du som tittar får jättegärna fortsätta skicka in frågor här i kommentarsfältet som jag och Spassi kan svara på. Och glöm inte att kolla på våra bucketlist-avsnitt som sänds varje torsdag klockan 15.00. Puss och kram! Hejdå! Q&A. Och klicka här för att se vårt senaste bucketlist-avsnitt. Och glöm inte att prenumerera på kanalen, för då får ni se allt det roliga vi gör. Tack så mycket! Puss! Konstigt.